fan, hur långt är det kvar tror du? Det är kvar 32 kilometer precis. Ja, vad tjurig du är då? Svaret var för fan inte tjurigt. Inte tjurigt jävla dugg tycker jag. Ja, men du tittar ju inte ens på mig. Nej, men då får jag inte titta på det här körbil för helvete korrjävel. Men lugna ner dig nu för fan. Lugna ner mig nu för fan. Jag lugnade ju för fan nyss ner mig korrjävel, sa ju till dig. Sluta nu då för fan. Har jag gjort dig något fan? Har du svalt en hundskit eller? Beskyll för fan inte mig för dina jävla problem att du inte har fått fitta på länge eller kuk eller vad fan är du vill ha korrjävel? Det är väl för fan inte mina grejer. Fan kuk eller fitta eller vad fan sa du? Du får inte heller någonting din torre fan. Nej, nu ska du ut din lilla jävla tomtjävel så du. Ska ut? Vad fan ska ut? Vad fan är ni? Det får du ta med mor din. Du ska ur biljävlen sa till dig. Du får gå till skogs, karjävel. Du kan gå till skogs, karjävel. Ja, ja, jag har hört den förr. Ja, det var ju ett muntet jävla avslut på den här dagen. Du kan dra åt helvete, karjävel kan du göra. Hoppas det går åt helvete för dig i framtiden. Och en sak till. Jag bor här nu. Så du kan komma hit och be musik när det passar dig. Jag bjuder jag på din jävla. Hur fan kan han vara? Det hör han hemma i skogen. Den jävla dårjäveln för fan. Gud vad det var redan lugnt och skönt här biljäveln för fan.